Hej på er och gott nytt år! Idag ska vi göra en liten kortare unboxing och en review av de här sprillans nya Denon AH GC20 trådlösa hörlurar med aktiv brisreducering i full storlek. Det vill säga att de är ett par over-ear-lurar som alltså sitter runt örat istället för som de flesta on-ear-lurar gör, de sitter på örat. Ljud och Bild har gjort en recension av de här för knappt ett år sedan där de fick toppbetyg. Och där ljudkvaliteten är väldigt bra, säger de. Och det är väldigt bra separation mellan basdiskant och mellanregister med basen i spetsen. Men som ni kanske vet vid det här laget så gillar jag basdrivet ljud, så inte mig emot. Byggkvaliteten och bärkomforten ska vara exceptionellt bra. Det enda de har att anmärka på är egentligen att det kan vara lite mycket reglage att hålla reda på när man ska hitta rätt med fingret för att byta låt eller besvara samtal och så vidare. Så för helt enkelt se vad jag tycker om de här. Första intrycket är att kartongen är väldigt liten för att vara ett par full-size hörlurar. Men det beror helt enkelt på att de både bågen går att vika ihop och kåporna går att vinkla så att de blir helt platta. Därav den lilla förpackningen. Vi får se vad som döljer sig in i den om jag får upp den här. Så. Ska vi se vad vi hittar här. Vi hittar inget mindre än ett rejält fodral i skinn som det står Denon på. Ska vi åt det där hållet. Om vi har Denon. Kraftigt fodral som också där är relativt litet och platt med tanke på hur stora lurarna är, men som sagt de går både att vika och fälla ihop, så det är inte så konstigt. Vi har också, innan vi öppnar dem, så har vi en liten påse här med en micro-USB-kabel för laddning. Vi har en adapter för förstärkare, sån här 6.20-adapter. Och vi har en flygplansadapter som också medföljer. Lurarna då luktar fantastiskt gott. Nytt skinn och läder och grejer luktar det. Kvalitet, andas kvalitet genom hela allt. Kvalitet genom hela lurarna här. Och vi ser ju på dem att det är riktig gedigen byggkvalitet. Stålbågar, väl tilltaget stoppad bygel, skinnbeklädd sådan, memory skum i öronkåporna så de kommer formas efter huvudet. Sitter fruktansvärt skönt på huvudet också får jag säga. Och då har vi på vänsterkåpan som ni inte ser nu, men där har man en knapp för att besvara samtal och inget mer än där på den. På högerkåpan däremot så har vi en knapp för att höja och sänka volymen högst upp. Sen följer en spak där man kan hoppa över eller byta spår helt enkelt. Play pause gör man också med den. Sen har vi ett jack för 3,5 mm kontakten som man kan lyssna med om man vill lyssna med sladd eller om batteriet skulle ta slut. Och så framförallt längst fram har vi brusreduceringsknappen. Brusreduceringen i de här lurarna, jag har faktiskt tjuvtestat dem innan, är riktigt bra får jag säga. Den stänger ut buller från buss, tåg, bilmotorer, torktumlare, fläktar. Allt buller helt enkelt. Väldigt bra, precis som brusreducering ska göra. Min katt som ni hör i bakgrunden också. Ljudet är väldigt bra. Lyssnar man hemma så här så föredrar jag faktiskt att lyssna utan brusreducering. Då tycker jag att ljudet blir mer fylligt och bättre helt enkelt. Däremot på bussen, på tåget, i bilen, i bullriga miljöer helt enkelt så är brusreducering klockren. Ljudet blir väldigt bra och basen framträder mycket mer om man har brusreduceringen påslagen. Riktigt bra lurar, riktigt gediget byggda, enormt bra komfort och bärkvalitet. Det är bara plus, för jag tycker inte att det stör någonting med att det är mycket knappar att hålla reda på. Det stör inte mig det minsta faktiskt. Så jag har bara positivt och gott att säga om de här lurarna, så rekommenderar dem starkt. Tack för mig.